Hur började det här? Ja, det var jag som ville bygga världens bästa tävlingskajak, helt enkelt. Jag jobbade ju dygnet runt praktiskt taget. Och hade bilen pajat så hade man gått i konkurs. Alltså. Ja, kära min värld. Bara att tänka tillbaka på den här tiden. Nu förstår man hur bra jag har det nu för tiden. 3 år på högskolan i Linköping så flyttade jag till västkusten med min nuvarande hustru och hyrde in mig i en laggård på Orust. Byggde en autoklav där. Så det kan jag minnas var en sträck i räkningen för mig, kan man säga. Fan också, ska man behöva sälja grejer? Det var så lite, hade jag inte tänkt på. Det gick inte att leva på kajakbyggen, utan det blev industrijobb av alltihopa. Och då kom Polytech i Ljungby och uppvaktade oss, och då hade de fått ett uppdrag av Porsche som skulle bygga sin Carrera GT. Vi växte som galningar ett tag där, alltså 14 månader från 4,5 person till 43. Och sen var ju katastrofen ett faktum, kan man säga. Så balansräkningen sprack där, och Polytech Group då i Österrike fick gå in och rädda företaget helt enkelt. Så att då blev de majoritetsägare med 80%. Och 2 år senare så la de ner alltihopa när Porsche slutade bygga Carrera GT. Så jag tänkte, jag får antingen dra igång ett företag eller så får jag göra något som jag inte kommer att trivas med. Och det var då jag och 2 andra startade Elite Komposit. I den här produktionen till Porsche så hade vi ju faktiskt massproducerat kompositer, 10 000-tals delar. Och vi trodde då, 2006, att nu ska vi slå mynt av det här, att vi är duktiga på volymproducera kompositer. Men det fanns ju ingen efterfrågan. Så att det slutade med att vi vände på steken helt och hållet och började göra korta serier med väldigt avancerade bitar istället. 12 år senare så är ju cirkeln sluten, kan man säga. Nu bygger vi avancerade grejer i stora volymer. Så där ser man ju att världen förändras och vi med den. Drömläget är när det dyker upp en kund som har ett problem som ingen annan har löst. Det är då vi verkligen kvicknar till. Och när man tar fram en kompositprodukt så utvecklar man ju inte bara produkten utan även materialet. Vi bygger verkligen upp det från grunden. Det är ju det man lever på, det är julafton när man lyckas. Att vi är där vi är beror ju helt och hållet på att vi har gjort en satans massa misstag genom åren. Det är så man lär sig på något vis. Men jag upplever knappt att jag åker till jobbet, utan jag åker för att träffa mina kompisar. Sen råkar vi ha saker vi behöver göra också. Men det här är mitt liv, kompositer är mitt liv. Det är verkligen det jag excellerar.